Bädden som du lämnat ligger vår yngste son. Fast han sover får jag inte släcka ljuset. Var fick han den skräcken ifrån? Vad är det för bilder som rör sig där inne bakom hans ögonlock? Vad är det han vet som han inte bör veta när man är 4 år? Delar vi alla samma rädsla för det vi inte förstår? Drömmer han om att han grät i middags när barnen slängde sand i hans hår? Om barnfamiljen som vräktes i morse och att polisen kom när de vägrade öppna dörren och bröt sig in hos dem? Om mannen blev hotfull och skrek, men blev slagen och bortförd så småningom? Är det det som gjort honom rädd? Tror han samma saker ska hända oss? Växer ett hot vid hans bädd? Är han rädd för en framtid där vuxna slåss och aldrig blir vänner mer? Hans ögonlock darrar. Vad händer det bakom? Vad är det för bilder han ser? I lådan vid sängen ligger nallen han fick när hans pappa hälsade på. Han skrek när det fylldes i hallen. Du får inte gå! Och du sa, du är väl bra du är nallen. Varför gråter du då? Vi träffas ju nästa lördag. Vad vill du jag ska köpa då? En grävskopa? En radiostyrd bil? Eller en resebåt? Eller en rolig ansiktsmask som alla skrattar åt? En serietidning? En pilbåge? Eller vattenpistol? Sen åker vi ut till landet i bilen om det blir sol. Nu måste du låta mig åka. Vi ses om en vecka igen. Men gråt inte nu. Som förlamad i köket. Och jag tänkte, sluta, låt bli. Och jag ropade, tack för besöket. Men du kan inte köpa dig fri. Du kan inte köpa dig fri. Det är inte saker han behöver. Han glömmer det mesta han får. Har du inte kärlek över och ge honom innan du går? Eller sparar du den för en annan som stöttar dig i din karriär? En som inte har rynkor i pannan och har ett finare liv än det här? Mot din frihet med stora starka kliv. Är du glad och den status du förbättrar fast den samtidigt förbittrar våra liv? Var får vi trygghet? We'll be right back.
kunde jag ge dig vackra bilder. Kunde jag säga att världen är god utan att ljuga för dig. Kunde jag ge dig en dröm som håller långt in i dagen, långt in i hjärtat, stark som en tro. Kunde jag ge dig en bild av kärlek, om människor som håller hårt om varandra, som stöder varandra så ingen ska falla ner i förtvivlan och bitterhet. Kunde jag säga allt det där utan att orden blev mörka av hån, då skulle jag våga väcka dig och säga det nu, min son. Thank you.